Sten är otrogen. Nej, men vem fan vill ligga med Sten? Ska ni på matlagningskurs? Ja. Nej. Livet går vidare. Och du ska med? Jag heter Henrik Moliner, men ni titulerar mig chef. Det är panasiatisk mat. Tisdagsklubben kallar vi oss. Vadå, är ni 12 år eller? Du har inte följt receptet. Eller jag prövar lite själv och jag brukar gå på känsla. Förlåt, jag är gift. Mamma? Pappa! Vad fan? Livet är som det är. Det är väl ingens liv som är perfekt. Vi ska ju ta hand om varandra. Det här är mitt liv och jag gör precis vad fan jag vill. Hej! Hej!